Jag tänker att det är en otrolig utveckling på en utveckling som redan var otrolig igår. Jag kan inte dra mig till minnes någonting liknande i modern historia. Förklaringen finns kanske i att de här walkie-talkiesen som det rör sig om idag köptes in vid samma tillfälle ungefär som personsökarna igår. Så det är möjligt att Israel på något sätt har kunnat lägga vantarna eller kunnat störa eller mixtra med även den här ställningen med kommunikationsutrustning till Hezbollah. Samtidigt så har det varit helt tyst ifrån Israels sida. Hur säker kan man vara på att det verkligen är Israel som ligger bakom? Det är en kryptisk tystnad från Israels sida, men bevisläget för att Israel ligger bakom är betydligt klarare och tydligare idag än vad det var igår. Bland annat väldigt trovärdiga läckor till New York Times som också är ett sätt för Israel eller israeliska företrädare att kommunicera utan att officiellt ta på sig det här. Så jag skulle säga att bevisläget för att Israel ligger bakom är gott.